60. Då skulle jag vilja... Ja, det är fantastiskt. Det är fler som har klarat av. Det finns hopp. Får jag säga en sak nu? Nej, men det är så här, den här annonseringen och den här festen, jag vet, språkpoliser finns det överallt. Man kan ju fundera på vad är det de ska fira, och det är ju en del som har hört av sig under vad är det här för någonting, och vadå toppfest. Man liksom tar på sig att vi är årets fest liksom. Men det som jag och Olle tänkte var att det här året är lite speciellt. Det är året vi firar, 2019, och då råkar det infalla en del saker under det här året. Bland annat så har jag då fyllt 60 år här 3 januari. Och Olle fyller 67 den 14 mars. Och då ska han bli pensionär på riktigt. Så det kan man fira, tycker jag. Men det viktigaste av allt är att det är ett primtal. Ja, okej. Okay. Det är stort i vår familj, primtal. Det är viktigt. Och sen var det där med tal. Alltså, vill man hålla, vi har ingen toastmaster. Vill man hålla tal får man göra det. Ja. Vill man hålla tal får man göra det. Vill man inte hålla tal får man i alla fall hålla tal. Okej. Ja. Men då... Sen vill vi lämna upp det nya någonstans. Ja. Jag tänkte först att vi skulle säga skål och välkomna till alla. Så ska vi lämna över till Mia så får hon beskriva lite grann vad som kommer att hända.